trafikgruppen Partaj. En sprudlande brandfackla av himlafåniga tidsdokument. Så häng av i knäppkängorna och njut för fulla segel och friska hängslen. Ni får ovanligt mycket program för pengarna. Partaj innehåller 50% fart och 50% fläkt. Partaj är snaskigt. Partaj är det enda programmet med humor på tvären. Ta Partaj, men jämför det inte med vad som helst. Se upp för efterapningar. Världens trevligaste kille försökte stöta på mig igår. Du ljuger, jag var inte ens ute igår. Äktenskapet är som ett varmt bad. När man vant sig så är det inte så hett. Säg pastorn, var det pastorn som räddade min son från att drunkna igår? Ja. Har ni gjort av vantarna? Jaktvård, det är att skjuta djuren för deras eget bästa. Mötte min fru på dansrestaurang. Oh, så romantiskt. Inte alls. Jag tror de var hemma och passade ungarna. Kissa.